Det är midsommarafton imorgon. Och det är, jag vet inte hur mycket är klockan, 7 kanske. Och jag har åkt till Lotten för att jag kunde helt enkelt inte låta bli. För kvällen är så vacker. Allt det där regnandet som har varit, det har verkligen rensat molnen för att kolla på himlen nu. Vilken fin färg den har, va? Och det är så lugnt och tyst på kvällarna här. Så jag tänkte jag skulle bara gå lite snabbt, det säger jag ju alltid i och för sig. Och gå runt bara och kolla. Jag visar vad som blommar precis just nu ikväll. Så det blir en blandad kompott. Stjärnflockan här, Star of Love, har nu slagit ut på riktigt. Väldigt vacker den också. Fantastiskt med stjärnflockor för att när man tittar på dem lite närmare, hur de är uppbyggda, så förstår man varför de heter stjärnflockor. Det är verkligen som massor med små fina stjärnor i blomman. Pionen Festiva Maxima i kvällsljus. Och lite längre bort där så har vi pionen Peter Brandt. Pionen som är som knoppar här, det är näckrospionen Bowl of Beauty. Och när vi ändå är inne på pioner, så kolla på den här skönheten. Det är en helt ny bekantskap. Den heter Moon River. Också en luktpion förstås. Den är så otroligt romantisk i sitt utseende och sin utformning. Oj. Och uppenbarligen så lockar den till sig pollinatörer. Och det är ju det som är hela mitt mål med den här koloniträdgården. Det är att det ska vara en trädgård som gillas av humlor och bin och fjärilar och andra pollinatörer. Jag trodde att min Coral Supreme skulle ha slagit ut lite mer, men nej, den är lite försiktig. Men imorgon, då lovar jag att den har öppnat sig. Det ska nämligen bli fint väder imorgon och varmt på självaste midsommarafton. Jag har nog inte nämnt den här perennen tidigare, tror jag. Men ja, i så fall får det bli en repris. Men det här är en praktveronika. Och när jag köpte den så var jag lite fundersam, för att på etiketten så var blomman väldigt blå. Och jag tänkte att undra hur det ska passa ihop med resten av blommorna i rabatten. Men den är faktiskt inte så där jätteblå. Den är mer, ja, den går åt lila hållet på något vis. Jag ser på skärmen att den kanske verkar något blåare än vad den är i verkligheten. Men den är alltså mycket mer lila än vad man tror. Gullnattljusen, som jag egentligen tycker är lite för gul för min smak, den är faktiskt väldigt fin tillsammans med steppsalvian. Lila och gult är ju komplementfärger, så det blir en väldigt fin kontrast. Eller säger man kanske kontrastfärger? Eller är det komplementfärger? Ja, det där måste jag ju kolla. Men de är i alla fall på varsin sida av färgcirkeln. Så mycket vet jag.
blomman älskas av pollinatörerna. Och då måste jag ju bara ha den kvar, eller hur? Det går ju inte att göra sig av med en perenn som gillas så mycket av humlor och bin. Dessutom har den en fin höstfärg. Där nere håller Olivia Rose Austin på att slå ut. Hon tar god tid på sig. Men en skönhet kan man ju aldrig vänta för länge på, eller hur? Här ser jag en till rosenknopp. Den här gången så är det David Austin-rosen Emily Brontë som är på gång. Alltså en rosenknopp i kvällsljus tillsammans med de här vackra årskotten. Ja, hur ska man beskriva det annat än att det helt enkelt är ljuvligt vackert. Inte heller The Generous Gardener har slagit sönder av det häftiga regnet som var häromdagen. Utan den blommar. Oj, vad den blommar. Jag tycker att den påminner väldigt mycket om en pion faktiskt. Så här på bild skulle man nästan kunna tro att det var någon, jag vet inte, Sara Bernard kanske, någon ljus pion. Men det är en ros. En blomma som verkligen har tagit fart efter det här regnet, det är rosenskäran. Här växer två sorter, Kiro och Apricot Lemonade. Och jag har faktiskt inte toppat dem. Jag bestämde mig för att låta bli. Helt enkelt därför att de förgrenar sig så bra ändå. Det är nämligen så med de där moderna sorterna av rosenskära att de gör det. Jag hade aprikotta förra året. Då visste jag inte ens att man skulle toppa rosenskäror, så jag gjorde aldrig det. Oj, vad den förgrenade sig fint ändå. Den har dessutom redan blomknoppar och då vill jag absolut inte störa den genom att toppa den. Man toppar ju rosenskäror för att de ska bli buskigare, men jag vet inte om det går att få buskigare blommor än de här. Samma sak med de här rosenskärorna som växer i solrabatten. Och likadant med dessa som växer lite mindre soligt kanske. Eller nej, det gör de inte. Det är mycket sol, det är bara nu på kvällen som det inte är. Också fina och har också börjat visa blomknoppar. Rätt eller fel? Ja, så småningom så får vi ju facit. Så var då den här kvällsrundturen över. Och jag hoppas att ni hade trevligt. Att ni tyckte att det var lite kul och inspirerande kanske. Att följa mig runt. Jag tycker i varje fall att det är väldigt roligt att dela med mig av det som händer i min trädgård. Precis som att jag tycker att det är jättekul att följa andra som gör detsamma. Så om ni gillade det här får ni gärna likea. Om ni ogillade så behöver ni inte ogilla det med en tumme ner. Om ni vill veta hur det går för trädgården framgent så får ni gärna prenumerera. I vilket fall som helst så hoppas jag att vi ses snart igen. Och till dess så vill jag bara önska er en jättefin och blommig midsommarhelg.